Vänskap är något av det mest fantastiska som finns, och något av det värsta man kan uppleva i livet är att förlora en familjemedlem eller en riktigt god vän. Och den här sorgen och saknaden, det är något som vår söndagsgäst känner just nu. Han förlorade nämligen sin nära vän Claes Ingesson för några dagar sedan. Välkommen, Thomas Brolin. Tack så mycket. Hur mår du? Ja, upp och ner faktiskt. Så är det. Vad är det för känslor som går genom kroppen? Ja, det är svårt. Jag har aldrig varit med om den situationen riktigt så här. Och Claes var så nära på något vis. Och som du ser, det är svårt att prata om det till och med. Så det. Jag och Lasse, vi fick åka ner och ta farväl av honom här i en vecka innan han gick bort och då han somnade in. Och det är vi jättetacksamma för att vi fick den stunden ihop. För då visste han att han inte hade så långt kvar. Ja, precis. Och han ringde till mig och sa att du måste få ihop Hemliga fyran, eller Mosligan som vi kallade oss under våra aktiva dagar. Och det vill vi fortsätta kalla oss själva. Det var en liten gimmick vi hade då vi var ute på landslagsläger och turneringar. Och det var ett sätt för oss att hitta energi från varandra för att vi skulle ta oss igenom en lång turnering och göra bra ifrån oss helt enkelt. Vad var det som gjorde att just du och Claes klickade så? Ja, det diskuterade vi faktiskt den här onsdagen vi var nere. Och det är jag, Lasse och Limpar och Claes som höll ihop i vått och torrt, både på och utanför planen. Och vi är fyra väldigt olika människor, men ändå inte. Vi ville vinna, vi ville kämpa, vi hade viljan och komma någonstans. Så där var väl den gemensamma punkten. Men sen kommer vi från olika uppväxt och från olika delar av Sverige. Mm. Så men på något vis så hittar vi varandra och det är väldigt tacksam över. Hur såg er vänskap ut när fotbollskarriären var över? Nej, men vi träffades så ofta man kunde. Och det kanske var en gång per år, eller ibland var det fem gånger per år. Det blev lite som det blev. Men när man är nära vänner så behövs det inte det här kravet att man ska höra av sig hela tiden och träffas hela tiden. Självklart så blev det mycket mer sista åren då vi liksom ändå visste och kände att nu gäller det att ta vara på tiden här. Mm. Det sista mötet som ni fick med Claes, visste ni då att nu är det sista gången vi ses? Nej, vi hoppades ju inte det, men i medicin så visste vi det. Claes ringde till mig veckan före och sa att jag har 2-3 veckor kvar nu. Det är kört och det var väldigt tungt samtal. Känns det ändå fint att ni fick chansen att prata och ses innan? Ja, mitt i all bedrövelse så känns det väldigt fint och skönt att fått de där timmarna med honom. Du gjorde ju en kometkarriär kan man säga. Du hann ju knappt debutera i Allsvenskan innan du kom in i landslaget. Du debuterade 1990. Då var ju Claes redan en given spelare där. Vad var ditt första intryck av honom? Ja, han debuterade typ ett år tidigare än mig. Och vi hade ganska liknande debuter. Han gjorde 2 mål i första landskampen, och det gjorde jag också. Så det där pratade vi ganska mycket om, att vi följde varandras karriärer ganska lika i landslaget. Och han tog tag i, från början spelade han in i mitt fält och gjorde det fantastiskt bra. Sen så efter en tid så spelade han på kanten då Jonas Thern och Sverre hittade varandra jättebra. Och Klabbe var så pass bra så man måste hitta en ny roll till honom, och då blev det högerkanten först, och sen då jag fick min nya roll i VM 94, så då hoppade Klabbe över på andra sidan, så jag blev ju höger ut i mitt fält och Klabbe vänster ut i mitt fält från andra matchen i VM 94, och sen så var det ju så fram tills jag slutade i alla fall. Vad var hans styrka som fotbollsspelare? För han kanske inte var den mest talangfulla egentligen. Nej, det var han väl kanske inte. Men han hade viljan, kämpaglöden och det kom han väldigt långt med. Och det är mycket därför jag tror också att han är älskad av inte bara hans nära och kära utan även hela svenska folket. Mm. För man kan se att med mycket vilja och
och planering så kan man nå väldigt långt även fast man inte har den här råtalangen. Men sen ska man även komma ihåg att även de som har råtalangen, de måste också träna jättemycket och ha den här viljan för att komma någonstans. Vi ska titta tillbaka på några ögonblick från din karriär. Vi kan väl börja med att titta på piruetten, målgesten som du blev känd för, kanske mer än någonting annat. Hur kom du på den? För Olle Nordin som var förbundskapten då. Och i första matchen möter vi Göteborg på hemmaplan i Idrottsparken i Norrköping. Och jag gör 3 mål och vi vinner med 6-0 mot IFK Göteborg som var de stora SM-guldsfavoriterna det året. Och då jag gör första målet så blir jag så glad att jag hoppar högt och så kommer handen upp i vädret och så blir det en piruett. Och det kommer jag ihåg, då jag gjorde mitt andra och tredje så det blir ju 3 gånger. Sen så blev det ju massmedia tyckte ju att det var en bra grej. Ja. Och det tyckte ju självklart jag också, så då fortsatte hela karriären ut. Och du kom till VM 1990, du kom också till EM 92, då var du ju redan en etablerad spelare. Vi ska se på en sekvens från EM 92 också, så får du berätta själv Thomas vad det är vi ser. Ja, vi hade ett grymt lag och alla spelare hade viktiga roller i sina klubblag ute i Europa och vi spelade i bra lag helt enkelt. Och vi var duktiga på att göra varandra bra i sådana här turneringar och det är en egenskap som är viktigt för ett litet land som Sverige att lyfta varandra. Och det gjorde ni ju verkligen. Ni lyfte hela Sverige sommaren 94 när ni tog VM-brons i USA. Det var ju helt fantastiskt. Vi ska titta på en till klassisk sekvens från just VM 94. Du var ju en ledarfigur på den här tiden. Vad var det som gjorde dig till en bra ledartyp? Jag vet inte. Jag växte väl med uppgiften. Man ska komma ihåg att jag bara var typ 25 år vid den här tiden. Men jag hade ändå varit ute i Parma och spelat europeisk fotboll i 5 år. Så jag hade erfarenheten. Jag tog för mig mycket mer. Och vi var många ledare i det här laget. Och jag var en av dem. Och ofta så kanske det är svårt att komma överens om det är många som var ledare. Men det gick jättebra för oss i den årgången. Och Klabbe var en av de ledarna som höll fanan högt och pushade på rätt sätt. Så att, som jag sa tidigare, att man höjer varandra, man ger energi till varandra så att man lyckas. Och det är extra viktigt om man är i ett VM som för oss. Då. Vi var ju ute 7 till 8 veckor tillsammans. Och det kan bli jobbigt i slutändan om man tär på varandra helt enkelt. Men vi löste det och vi gav positiv energi till varandra. Och det var väldigt viktigt för oss under den turneringen. Och det var ju en succé för dig, inte minst. Du blev uttagen till världslaget som enda svensk någonsin. Det var ju otroligt, otroligt stort. Och sen så kommer nästa höst och ni ska kvala till EM-slutspelet. Jag tror det var i slutet av april, början av maj mot Milan hemma. Spelar man på den nivån vi gör så det blir skador. Det var tråkigt att det hände just då för min del, självklart. För jag hade en sån toppform. Jag hade nog kunnat bibehålla den formen en liten tag till om det inte hade hänt. Var det ett hårt slag för dig? Nej, alltså jag var förberedd på sådana saker. Det är lite konstigt att säga det. Men mentalt så har jag varit ganska stark hela vägen och jag hade förberett mig att det skulle kunna komma ett bakslag och därför så såg jag det positivt så mycket jag kunde göra. Jag fick vara hemma i Hudiksvall med min familj och gjorde min rehab där och åkte ner till Italien och ja, de checkade till att jag gjorde allting rätt och de kom upp och kollade så att det fortlöpte och det gjorde det. Det var därför jag kom tillbaka så snabbt också. Om vi går tillbaka till Claes lite grann, vad tror du det var som fick honom att kämpa så länge mot cancern? För han kämpade och slogs som ingen annan. Ja, men det är hans grundnatur. Alltså, han är en sån kille och det har vi sett på planen. Och det vet vi som är närmsta honom att han är sån som person. Och vart han har fått den ifrån, det vet jag inte. Men det är säkerligen från hans familj i Ödeshög. Liksom, de generna har gett någonting till Claes att han orkade kämpa mycket längre än många andra hade gjort med en sån här sjukdom. Mm. Du som hans vän, hur skulle du vilja att svenska folket minns Claes Ingesson? Ja, det har sagt så många fina ord här den här veckan. Men en kille som alltid var positiv. En kompis som alltid hjälpte till när det behövdes. Och såg aldrig några problem. Det löstes alltid och det gjorde det oftast också. Tack snälla Thomas för att du kom hit och berättade. Tack så mycket. Vad händer idag?
Idag så här blir det lite V75, det är Eskilstuna och en av mina kompisar är favorit med Face EM, P.D.G. Norman. Så vi håller tummarna för honom att han vinner Breeders' Crown också. Livet går vidare helt enkelt. Livet går vidare, så är det. Tack Thomas. Tack.